Ja, god dag. Mitt namn är Carl Skottsberg och jag är Göteborgs botaniska trädgårds allra första prefekt. Och den man som står staty här bredvid mig, jag heter ingen mindre än Charles Felix Lindberg. Den man vars donationer möjliggjorde Göteborgs botaniska trädgårds tillblivelse. Ja, själv fick jag tämligen fria händer då jag tillträdde som prefekt året 1919. Min avsikt var att göra trädgården till något av en bildningsanstalt. Inte bara för den stora allmänheten i gemen, utan även för lärare av alla dess slag. Ja, denna botaniska trädgård skulle icke likna det tidigare, som det är i Stockholm, Lund och Uppsala. En vandring genom ett kvarter skulle ge en föreställning om det särskilda i floran för en viss geografisk plats. Ostasien, Nordamerika, Orienten eller Medelhavets natur skulle således kunna göras levande och åskådliggjord. Då var jag? Just det. Året 1923 var det. Året för den stora världsutställningen i Göteborg. Och då mitt på sommaren, en het och solig dag, närmare bestämt den 8 juli, ja, då invigdes vår botaniska trädgård. Och nu tänka sig har 100 år passerat sedan dess. Och därmed önskar jag bjuda in dig till trädgårdens högtidliga 100-årsfirande just den 8 juli, på dagen 100 år senare. Ja, det kommer bli både lärorikt och underhållande, det kan jag lova. Kanske ses vi där. Nåa gör då, och på återseende.